and I'm taking him at his own word. So here is my statement to President Obama. President Obama, in your book, Dreams from My Father, you write against racism, you write against elitism, you write against blind nationalism. You followed in the footsteps of Black American civil rights leaders, civil rights defenders. You indicated that your work as a community organizer in the low-income neighborhoods of New York and Chicago, though grounded in Black American communities, was work you did as part of a global community, work done on the behalf of humanity. Now, Dreams from My Father was first published in 1995, and when you revitalized this book in 2004, you were a rising star. You amazed a global community with your speech at the Democratic National Convention in the U.S. about the audacity of hope. Your words seem rooted in Black liberation theory. You borrowed the progressive sentiments of your former mentor, Reverend Jeremiah Wright, who you now no longer speak to. Now, with the phrase, the audacity of hope, or the audacity to hope, as Jeremiah Wright put it, he's describing a world where hope persists in the face of the ravages of famine, where hope persists against the drumbeat of war, where hope refuses to die in a world growing under strife and deprivation. Wright emphasizes, it is this world, a world where cruise ships throw away more food in a day than residents in poor cities see in a year, where capitalistic greed runs a world in need, a world which cares more about bombs for the enemy than bread for the hungry. Jeremiah Wright points out that it is in this greedy, war-filled world that we live, yet we must be bold enough or audacious enough. We must have the audacity to hope. President Obama, you once understood that hope is a sentiment, often fragile, which must be fed with action. You seemed sincere as you wrote your second book titled The Audacity of Hope. And as you rose to the U.S. presidency, many in Sweden and around the world hoped with you, dreamed with you. Your eloquent, humanizing speeches soothed our ears and warmed our hearts. You made us believe in the possibility that a U.S. president could make positive differences, not defined by some narrow view of American isolationism, but defined instead by the needs of humanity. And you have had some achievements, but I don't want to focus on those, because I'm here to push you beyond your comfort zone. I'm here to push you out of being simply a spokesperson for the American military complex. Because you see, now in 2013, instead of inspiring us to be bold enough or audacious enough to hope, your presidency worries us, angers us, betrays the foundation upon which you stood when you wrote Dreams from My Father and the Audacity of Hope. To your slogan of yes, we can, we now answer no, we can't trust you to act on the behalf of humanity. Your slogan of hope we can believe in has become a broken promise. If you were to write books reflecting on the past 5 years as a president of the United States, in all honesty, the books could no longer be titled Dreams from My Father and the Audacity of Hope. Instead, they would be called The Betrayal of My Father's Dreams, The Annihilation of Hope. Would that be your legacy? Would that be the legacy of your presidency? Here are a few examples of how you are annihilating, how you are destroying, how you are crushing hope. Hope for humanity was weakened as you accepted the Nobel Peace Prize, then behaved like previous warmongering U.S. presidents. Hope is annihilated as you fail to see that the life of 16-year-old Yemen-American Abdurrahman Anwar al-Awlaki was just as precious as the life of 17-year-old African-American Trayvon Martin, just as precious of the lives of all children and teenagers around the world. Hope is lost as you allow the building of more Israeli settlements in the Palestinian territories. Hope seems abandoned as you have removed troops in Iraq, yet left the country on the verge of civil war. Hope is seriously threatened as you close CIA prisons overseas,
yet still hold prisoners in Guantanamo Bay under indefinite detention without formal charges or the possibility of a fair trial. Hope is extinguished as you claim to have only killed dozens, maybe hundreds of legitimate terrorist targets, when in fact, U.S. drone attacks have caused thousands of deaths, including many innocent civilians, especially children. For example, according to a Marine Times article from December 2012, U.S. military drones targeted three children in Afghanistan because they appeared to be digging a hole in the road. It is against these atrocities that you now ask us to actually trust that you honestly care about the lives of civilians in Syria? Dreams from My Father and The Audacity of Hope were books you wrote honestly with a lot of soul searching. I now ask you to search your soul, your heart, your intellect as you ponder the answering to the following two questions. Number one, when children and teens that have arrived, that have survived your drone attacks, when they become adults, what books would they write about you? What stories would they tell? Number two, if one or both of your daughters were to write a book about you when they become an adult, what will the title be? Nightmares from My Father? As I end this speech, Obama, you only have 3 years left. And if you no longer have the audacity or the courage to make presidential decisions on the behalf of humanity, then please have the decency to give back your Nobel Peace Prize. That's the least you can do. And yes, I can make these demands on you because you placed yourself among the great Black American civil rights and human rights defenders like Fannie Lou Hamer, Thurgood Marshall, Mahalia Jackson, Martin Luther King, and of course Malcolm X, and Jeremiah Wright. And you are the one failing to live up to their legacies. Yes, dar mi mina vänner, vi skulle just spela fotboll. Då, plötsligt, kastade vi omkull av en våldsam explosion. Jag tittat upp och såg en bil som brann framför mig. En missil hade träffat den. Splittra hade träffat mig i foten. Men kände ingen smärta. Jag sprang mot huset medan blodet forsade från mitt sår. En av mina vänner förlorade medvetande. Någon kom med en bil och tog oss till sjukhuset. Jag säger nej till Big och ni svarar Big Brother Obama. Okej? Nej till Big! Robert Obama! Nej till Big! Robert Obama! Nej till Big! Robert Obama! Bra! Nu ska vi ha the one and only one, Behrang Miri! Hej allihopa! Jag tänkte köra några dikter och rappa lite, men jag ville först ge en applåd till våra föregångna talare. Ge dem en applåd, det var fantastiskt faktiskt. Och framförallt som Lory säger att folk som Martin Luther King hade förmodligen vänt sig i graven just nu. Liksom. Det var 50 år sedan förra året, som förra veckan som han höll ett tal om I have a dream, och den drömmen har blivit en drönare tyvärr. Så är det. Jag har skrivit en dikt som jag hoppas att ni uppskattar. Den är på engelska. They say they're blessed by God, but they drop them bombs. Baghdad, Kabul, Viet Cong. Some people want to find the righteous path. I got nothing against people, but just some leaders that we need to be after, man. For the aftermath of the aftermath, every people needs some flashbacks. Tell me what's after that. Preachers preaching people, reason designed to help. But it got no class like teachers tutoring the evolution in the Bible Belt. Don't mind yourself cause your mind's in spell. Your writing smells like Fox News. Tell me what's new. You're getting brainwashed. To change that is my main cause. Life is full of sacrifices. Be
the alliances is what we're sacrificing. Industrialize is not surprising. What surprises me is what they call the Tea Party. Know your enemy hypocrisy. They use agony to rearrange reality. Call it animosity, possibly larceny, like child pornography. Sever pain and debate and democracy. Enslave our patriarchic society led by Nicolas Sarkozy. Khatwi. Is it equality, race, biology? Called Fulinaire ideology? Nations built upon slavery? Like, white is right and black is wrong. Screw that, man, that's a redneck song. Tack så mycket allihopa. Men vi hälsar inte krigspresidenten Obama välkommen. Eller vi kan säga så här. Vi gör det enbart om Obama vill söka asyl i Sverige. I så fall, Barack Obama, är du välkommen hit. Då kommer du gå från att vara Big Brother Obama till att äntligen bli vad du borde vara. Brother Obama! Tack. Tack så mycket, Dror. Och tack vänner, jag kan säga att efter en hel dag suttit i riksdagshuset innanför dessa belägringar, då känns det som att komma hem, att komma hit till Medborgarplatsen och denna demonstration. Mötesdeltagare, vårt land står inför ett utrikespolitiskt vägval. Ska vi vara ett land som står upp för frihet, som står upp för fred, som står upp för de mänskliga rättigheterna oavsett var, oavsett när och oavsett när, med vilka motiv dessa rättigheter kränks? Eller ska vi vara ett land, kamrater, som tystnar, som kompromissar med sina ideal och med sina värderingar när brotten och kränkningarna begås av världens mäktiga och maktfullkomliga? Detta är vägvalet och det syns på område efter område. Men jag skulle säga att kanske det område där det utrikespolitiska vägvalet syns som allra tydligast, så är det när det kommer till regeringens agerande. Eller kanske skulle vi säga avsaknaden av agerande från regeringen när det kommer till USAs massövervakningar av medborgare runt om i världen, men också i vårt eget land. Utrikesminister Carl Bildt, han säger att friheten på nätet är den stora globala framtidsfrågan. Det är ju välkommet att vår utrikesminister säger det. Internet och sociala medier spelar en allt viktigare roll i våra liv. Oavsett om vi bor i Stockholm, i Sao Paulo eller Shanghai. För många av oss som är politiskt aktiva är internet och de sociala medierna en självklar plattform. Men om den svenska regeringens retorik och engagemang för frihet på nätet så ska vara trovärdigt, så måste ju också regeringen agera konsekvent. Då måste man ju stå upp för friheten på nätet, oavsett vem som försöker begränsa vår frihet, oavsett vem som övervakar oss. Kamrater, mötesdeltagare och vänner, i maj så avslöjades hur USA genom säkerhetstjänsten NSA byggt upp kapacitet att massövervaka datatrafik i stora delar av världen. Det var ett avslöjande tack vare visselblåsaren Edward Snowden. Men jag skulle också vilja säga det var tack vare hjälten Edward Snowden. Han visade att USA genom övervakningsprogrammet Prism så kan den amerikanska säkerhetstjänsten samla information om vad du och vad jag gör på nätet. Vad vi skriver på Facebook, vad vi säger på Skype, vad vi googlar för någonting, vad vi mailar. Många har reagerat starkt på avslöjandena om USAs massövervakningar. Tyskland och en rad andra EU-länder har kritiserat USA. I Brasilien och i Mexiko är man upprörda efter att det visar sig att USA övervakat deras presidenters privata mail.
Men Sverige utmärker sig genom sin tystnad. När EU samlades för att diskutera att gemensamt kritisera USAs övervakning så valde Sverige att lägga in sitt veto. Man blockerade EU för att agera mot massövervakning. Vänner, ikväll så äter Barack Obama middag med de nordiska statsministrarna. Danmarks statsminister Helle Thorning-Schmidt, hon har lovat att under middagen lyfta frågan om massövervakning. Men Reinfeldt fortsätter att vara tyst som en mussla. Så vänner, när vi har en svensk regering och när vi har en svensk statsminister, en svensk utrikesminister som inte står upp för freden, som inte står upp för friheten på nätet, som inte står upp ens en gång för våra rättigheter som svenska medborgare, då finns det inget alternativ för oss än att tillsammans protestera och höja våra röster. Så låt oss därför från detta manifestation skicka en tydlig signal till Sveriges regering. Vi kommer aldrig acceptera er tystnad. Och låt oss vänner också skicka en tydlig signal till president Barack Obama. Vi kommer aldrig acceptera din massövervakning. Tack för mig. Att ordet demokrati ska fyllas med innehåll. Att se till att det ska inte bli tom ord som det har blivit hos våra politiker och olika statsmän. När jag gick i Stockholm igår kväll, då såg Stockholm ut som en belägrad stad. Det såg ut som en ockuperad stad. Det var vägspärrar som påminde mig om Palestina. Det var vägspärrar som påminner säkert många av er i olika länder. Det var någonting som vi inte är vana att se i Sverige och vi vill inte vara vana vid den här igen. Man undrar varför kunde de inte sätta Obama på en skärgårdsö? Det kan bli säker och vi skulle inte behöva bli belägrade. Varför kunde inte kungen låna åt honom en av sina slott någonstans så vi kunde vara här i lugn och ro? Det är så man kanske kan lösa objudna gäster i ett land. Och nu ska vi lyssna till Mikael Wiehe som har varit med oss och demonstrerat mot USAs krigsbrott och mot orättvisa i många, många år. Ge honom en varm applåd. I rättvisans namn måste man ju då först slå fast att USA 1945 gjorde en hel LP med bara hits. Sen dess har det varit dåligt med listplaceringarna. Koreakrig, Vietnamkrig, stöd till militärjunter och diktaturer i Latinamerika och andra ställen i världen. Invasioner i Grenada och Panama, krig i Irak, Guantanamo-fängelset, Abu Ghraib-skandalen, invasionen i Afghanistan. Inte en listetta så långt ögat når. Tack vänner. Sällan har väl en amerikansk presidentkandidat burits fram med så mycket entusiasm, väckt så stora förhoppningar, skapat så höga förväntningar som Barack Obama. Yes, we can. Och han kunde. Han blev president. Det var många som gladde sig. Äntligen en svart man i det vita huset. Nobelkommittén i Norge blev så till sig i trasorna att de gav honom Nobelpriset innan han knappt hade hunnit in genom dörrarna till sin nya bostad. Och vad blev det av det? Guantanamo-fängelset är fortfarande i bruk. De illegala israeliska bosättningarna på den ockuperade Västbanken som Obama skulle sätta stopp för fortsätter att byggas ut i oförminskad hastighet. Irak
som skulle bli ett demokratiskt föregångsland i Mellanöstern är nu ett land totalt slaget i spillror. Det finns inte rent vatten. Det finns ingen elektricitet. Det finns ingen fungerande sjukvård. Kvinnor vågar inte gå utanför hemmet. Våldet bara ökar och de etniska motsättningarna hotar att slita landet i stycken. Och så Afghanistan, där USA, liksom tidigare britter och ryssar, har misslyckats med att kuva det afghanska folket. Och Barack Obama nu tvingas förhandla med en korrupt Karzai-regim. Krigsherrar med blod upp över armbågarna. Och de kvinnohatande talibanerna för att överhuvudtaget kunna komma ut ur Afghanistan. Vad ska man sjunga för en sång för Barack Obama? Själv kan jag bara komma på en enda. Vem i hela världen kan man lita på? Oh!
Ja, det är svårt att se, va? Thank you.
vapen var mycket imponerad av det ofantligt stora svenska luftrummet. 2009, 2010 och så vidare. Där länder som Tyskland, Finland, England, Italien, Norge, Polen, Portugal och Sverige tränar krig tillsammans. Dels för att anfalla ryssen och dels för att inför att åka till Afghanistan. USA och NATO förbereder alltså krig i nordområdena för olja och gas när isen smälter i Arktis. Ska vi låta detta fortsätta? Nej! Sverige ska inte vara en plattform för träning för USAs krig i nordområdena eller utnyttjas för träning av krig mot andra länder i världen. Vi måste även uppmärksamma vad som sker i södra Sverige. Vi måste hålla reda på när USA och NATO utnyttjar Sverige i norr och söder för sina krigsplaner och alltid protestera. Vi måste tvinga vår regering att ändra sin undfallande politik. Dessutom, vi måste göra allt vi någonsin kan för att stoppa USAs anfall mot Syrien. Det har aldrig någonsin varit så befogat som idag att säga det vi skanderade på 70-talet när jag vaknade. Stoppa USAs krig! Stoppa imperialismen! Tack så hemskt mycket, Agneta. Tack för att du kom. Jag försöker få så många som möjligt att höra vad jag säger. Vi har hört väldigt många fina ord här idag. Vi har hört poetiska ord om hur det borde vara. Vi har hört rapplåtar om hur det borde vara. Vi har till och med hört min mammas gamla heartthrob Mikael, Wiehe berätta hur det skulle vara. Men jag är inte säker på att det är helt rätt sätt. Jag tror att vi måste göra det lite lättare. Jag tror att vi måste prata på ett sätt som är lättare att förstå. Och jag ska förklara varför. Jag ska berätta jag ska måla upp en världsbild för er. Det finns onda länder och det finns goda länder. Och de goda länderna får ta sig lite större friheter än de onda länderna. Och en av de här friheterna, det är statlig övervakning. För statlig övervakning, den är så diskret att den liksom inte skadar. Den världsbilden är inte min. Den världsbilden är vår utrikesminister Carl Bildt.